alldeles strax på väg tillbaka in på isen. När AIK så när får den här möjligheten istället, kan det vända åt andra hållet. Om Nybäck tittar upp så kommer han se att han har med sig Önerud. Här finns han och här kommer skottet, här är mål! Anton Blomqvist kan hålla sig för skratt i AIK. Spel på vänstersidan, sen om man ska byta sida här då inom kort. Nu ska man det, kommer skottet i styrning i mål! Ja, det är jubel direkt här för HV. Skottet kommer från Wessel. Är det någon styrning? Önerud jublar högt. Lund Zetterberg. Klubban går av. Önerud ska göra sitt andra mål i matchen. Tredje för säsongen. Det är det slaget. Och då är det mål. Önerud kan jubla. Han hindras från att sätta pucken i tomkasse. Då blir det ju dumt mål. Och det är 4-1. Och det var väl matchen då för HV71. Norin. Lindholm vinner tillbaka pucken. Holmer där försöker komma åt, men Mattsson gör det där bra. Hittar Lindbäck och Lindbäck släpper fram den till Önnerud som gör 2-0 i tom kasse. Simon Önnerud målskytt även i den här matchen. Men det är Mattsson och Lindbäck där som står för förarbetet. Och Lindbäck som släpper fram den för lagkaptenen som gör sitt fjärde mål den här säsongen. 2 mål på 10 matcher i grundserien i fjol för Södertälje när han kom. Och här är det nära för HV. Pucken studsar. Ah, den går in den också. Och det är ett till sånt där mål där pucken bara drar sig som en magnet in i målet. Till HV71s fördel och det är 4-0. Jimmy Andersson med utrymme för avslut. Ja, 3 mål på sina 2 första lånematcher. Simon Önerud har inte gjort mål på ett tag, men nu gör han det. Poänglös i 6 raka fick räcka. Lagkaptenen återger ledningen till HV71.